Kvällen den 26/2 2007 var mitt liv på botten av en nedåtgående spiral. Vad jag inte visste då var att mitt liv skulle få en helt ny inriktning som skulle förändra den jag var i grunden. Låt mig först ge en beskrivning hur jag har kommit till den platsen då mitt liv kändes helt utan värde. Jag föddes in i en familj som redan från start hade sina utmaningar. Mina föräldrar gick isär när jag fortfarande var väldigt liten. Relationen till min pappa bröts när min mamma flydde med mig och mina syskon vid 8 års ålder. Min hjälte försvann och jag sökte mig till äldre killar i en stad långt ifrån min pappa. Jag hade stora problem med mitt humör och det skapade problem för mig och min familj. När jag var 12 år gammal återfick jag kontakten med min pappa då det bestämdes att jag skulle flytta tillbaka till honom. Jag hade redan introducerats för cigaretter, snus och alkohol och var på så många sätt vilsen. Konsekvenserna av mitt humör blev bara större ju äldre jag blev och vid 18 års ålder blev jag dömd till mitt första fängelsestraff. Jag blev placerad på en anstalt med tungt kriminella och tog efter dem på många sätt. Droger blev en central del av mitt liv. De hjälpte mig att dölja vem jag var och bli någon jag ville vara. Min historia av brända relationer och dåliga val gjorde att jag led av ångest och drogerna gav mig en tillfällig tillflykt från den. I början av 2007 hade jag precis blivit släppt från mitt sista fängelsestraff. Jag var på botten av mig själv efter alla försök att rätta upp mitt liv. Hade lusten för att leva försvunnit helt. Men ljuset i tunneln kom när jag kom i kontakt med en kompis som något halvår tidigare fått sitt liv förvandlat. Jag hade sett en förändring i hans liv senast vi mötte, men hade inte mött honom på länge. Han och en vän till honom kom hem till mig och lyssnade när jag beskrev min situation och mitt rop på hjälp. Johan som han hette gjorde ett försök att få in mig på ett kristet behandlingshem utan önskat resultat. Men han verkade inte nedslagen av det utan såg på mig med kärleksfulla ögon och sa: "Jag tror inte du behöver ett behandlingshem. Jag vet att om du tror i ditt hjärta att Jesus är Guds son och bekänner med din mun att han har uppstått från de döda och bekänner dina synder så kommer Jesus sätta dig fri." Min mörkaste helg väntade och kampen om mitt liv var stor. Men när helgen var över blev jag medbjuden på bowling tillsammans med killar från Johans kyrka. Efter bowlingen i fiket på bowlinghallen vittnade killarna var och en om hur Jesus hade förvandlat deras liv. Och som en avslutning fick jag frågan om jag ville bjuda in Jesus i mitt liv. Svaret blev ja. Och från den dagen sattes Jesus mig fri från droger, aggressivitet, ångest och allt som drog mig neråt. Mitt liv fick mening och jag förstod att det fanns en tanke med mitt liv. Från den dagen har jag sökt Gud och att det han har tänkt för mig ska få ske. Att hans vilja och inte min är den gällande. Idag är jag gift och har 3 barn. Så det som en gång var mörker och död blev ljus och liv. Idag brinner jag för att andra ska få möta Jesus. Och att jag ska vara ett föredöme i tanke, ord och handling.